Landslagsuppehållet är över och istället är det full fokus nu på Allsvenskan ett tag. Sebastian, tankar inför matchen mot Norrköping? Häftigt, först och främst. Jag menar, vi går in i sista tredjedelen av säsongen. Det är ett intressant läge som vi är i. Och vi möter en toppkonkurrent på bortaplan och det är liksom de här matcherna man vill vara delaktig i och vill såklart vinna såna här matcher, för de känns lite extra bra att vinna. Vad krävs? Norrköping är ett bra lag, inte minst hemma. Ja, absolut. Vi har väldigt respekt för dem och förväntar oss inget annat än att vi måste gå ut och göra en kanonmatch för att ha möjligheten att ta med oss 3 poäng, vilket vi såklart siktar på. Jag tycker vi har varit väldigt duktiga på att vara ödmjuka och stå kvar med fötterna på jorden, vilka vi än har mött, vare sig hemma eller borta, och se till att fokus ligger på att göra jobbet först och främst, och sen får vår kvalitet ta över efter det, att vi inte nallar på det hårda jobb som måste göras i varje match. Och det är väl det som får fokus i den här matchen också, först och främst. Det pratas mycket om försvaret, man kan också prata en hel del om mittfältet. Känns det som ni tre centralt där, du och Koffe, börjar hitta varandra bättre och bättre? Ja, men så är det ju självklart. Jag menar, 6 matcher i Allsvenskan, det är inte så mycket egentligen, plus några Europa League vi har spelat tillsammans. Så det blir ju bättre för varje dag, känner jag. Och inte bara det, jag spelar mycket med Sundgren ute på högen. Och samarbetet där, man lär känna varandra. Och ju mer man känner varandra, desto mer vet man hur man ska byta platser och hitta ytor och vart den andra vill ha boll och sådär. Så att förhoppningsvis ska alla samarbeten bara bli bättre och bättre, men självklart vill vi fortsätta hålla tätt bakåt. Det är inget fel i det. Ibland är det en fördel att få lite tid att reflektera när det är ett landslagsuppehåll. Du har inte haft så mycket tid att reflektera kanske, spelat matcher och så? Ja, nej men absolut, men samtidigt så in i en sån period egentligen som har hållit på ett tag nu, att det är roligt. Här i Allsvenskan har resultaten gått bra och Häcken senast var en stabil insats av oss. Sen då behöver man inte fundera så mycket, då vill man bara rulla på och matcherna ska fortsätta komma och förhoppningsvis fortsätta göra det bra och plocka poäng.